Här var en säng en gång för tiden, men det ögarna inte visste, det var att sängen lever. Kom inte hit! Kom inte hit! Va? Alltså jag vet inte vad det var, men det är i alla fall något. Jag ser inget. Det är verkligen bra att ingen lever, att det är sånt som inte lever här. Ja. Vad håller sängen på med? Sängen mosar mig! Hjälp! Ja men jag klarar mig! Nej! Sängen mosade mig! Det är sant! Alltså nu måste jag bära upp den där sängen. Det är inte roligt att bara stå och titta på. Det är som en jävla militär i den inne. Det var väl det värsta. Så där. Det är fixat, men det är ganska konstigt. Sängen var bara en del. Ska det aldrig göra med? Fattar inte vad det där sängen håller på med. Nu måste jag bära upp den. Nej, jag orkar inte. Jag blir hotad för dig. Hej!